Ja, om en liten stund så kommer Jorma Kontio till vinnarcirkeln efter seger med Werners lopp. Men först Niklas Torstemo, stort grattis. Tack så mycket. Kändes det där? Ja, det känns jättebra. Han har ju hållit form hela året men inte vunnit så mycket. Så är det kul att han får vinna ett pass stort lopp då. Idag såg han riktigt härlig ut. Ja, han kämpade hela vägen in och var jätteduktig faktiskt. Han gör väl i och för sig det. Han kämpar alltid bra. Ja, det gör han. Men han var lite upp och ner några år här. Men nu hoppas han kan komma tillbaka till högsta eliten. Ja. Det är en häst som ligger er varmt om hjärtat. Ja, det är klart. Det har man haft han ända sedan han var liten. Va? Så det är det ju naturligtvis. Vad betyder det att vinna Werners lopp? Ja, men Werner var ju en fantastisk häst när jag växte upp som bara vann hela tiden. En otrolig utstrålning. Så det är en av favorithästarna. Härligt, stort grattis. Tack så mycket. Ska vi ta något ord med Jorma också? Vad kände du bakom Werner, Jorma? Ja, jättefin och hästen är en av bästa nordis och här landet. Och jättefint lopp också. När kände du att du faktiskt kunde vinna det här? Ja, jag tyckte hela vägen var jättefin och hästen. Inte söra starten och bara hitta ryggen och just då vänta och söra 500 kvar och lugnt och tredje spår och de kommer bra upploppet. Och över mål kände du att du hade vunnit? Ja, jag tyckte just då nästan hela upploppet och ryckte tussarna och 150-200 kvar och han bra. Härligt, stort grattis till det här. Okej, tack.